Igår var vi i Ystad, mm-hmm. i Svarte, ja. Utanför Ystad. Och då sa vi att det var en premiär, men det var ju egentligen bara en repetition. Ja, genrep. Det kan man få. Här är det. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu sätter igång. Får jag säga en grej innan? Ja, kör. Det är ju inte så att du kommer av det nu. Nej. Kan inte någon gå och släcka i hallen och i köket och... Det måste vara liksom fokus här. Jag hade den här lampan, det kändes så tråkigt sådär. Du sa att det här är ett sånt grymt intro så ni kände för att höra det lite till, eller hur? Tack snälla, helt perfekt. Men röker då. Jag hatar toaletter, men måste gå ändå. Jag hatar bostadsrätter, men bor just i en sån. Jag avskyr sena nätter, men jag lever bäst i dem. Jag gillar inte tv, men jag kollar varje kväll. Jag vill ha någon bredvid och jag vill vara själv. Jag gillar inte överklass, men jag vill vara rik. Tills jag i princip klappade ihop. Jag gick till doktorn och de konstaterade att jag hade slarvat med vitaminer och mineraler och alla möjliga grejer. Så jag fick börja äta kött igen helt enkelt. Och sen den dagen så är jag militant köttätare. Mycket fast besluten om detta. Men under den här tiden när jag var dåligt så blev jag nästan genomskinlig så här, som en fisk i en syrfattig sjö. Ni vet, ni kanske har fiskat upp någon sån någon gång. Man ser liksom igenom en abborre. Man ser ränderna från insidan om man kollar på den. Hur som helst, jag vill bara nämna det. För att nu kommer jag sprida lögnen att jag är vegetarian. Jag längtar till naturen, men jag vill bo i stan. Jag tycker synd om djuren och är vegetarian. Men det är inte därför som jag inte äter kött. Jag gillar inte tanken på att äta något som döds. Jag gillar inte julen, men jag vill ha paket. Och jag vill inte ha en stulen sak, men jag tänker det. Jag gillar inte mode mycket mindre än man tror. Och fast jag inte borde så har jag märkeskor. Det kallas död.
Äntligen är vi igång. Vilket glas är mitt här? Det här är mitt.